Han sitter jag med fem jalapenos på min lilla gaffel här. Jag hade ju tänkt att bara käka upp mig ett nafs nu, så nu kör vi. Hur tar du ut? Du var snart, ja, vi. Nu är det börjat komma. Jag tror man måste ta en pepperon. Nej. Tackar David. Hände lite satsiker för fan. Det har en liten där. Hey, mår du bra eller David? Är det brems fortfarande? Berätta vad du ska göra. Jag är från Trolljägarna. Det finns en här på Instagram under namnet Tisdag 11. Frågar små oskyldiga flickor. Ska vi börja eller? Han frågar om han har tjejer och pojkar. Ja, men vi det är ett allvarligt samhällsproblem. Bra, då ringer vi upp. Vi knappar in hans nummer. Nej, kolla. Ey, du sitter blickstilla. Alltså, nu har vi perfekta vinkeln. Visa telefonen. Visa telefonen. Högtalare. Höj högsta volym. Tala högt. Är du som är Tisdag 11 på Insta? Jag heter Moa Glin och jag tyckte det såg väldigt bra ut. Hallå på. Fan. Hej, jag heter Bansi. Jag såg dig på Insta. Jag undrar om du vill träffas någon gång. Jag har nyss flyttat hit till Sverige. Vill du? Nej tack, det är lugnt. Va? Det är lugnt. Jag fattar inte vad du säger. Okej, nej men det är... Nej, bra. Va? Du inte vill träffa? Inte träffa Abazi? Hej, det är jag, Moa igen. Jag vågar inte ringa mina kompisar, jag vill inte att jag ska ringa, men jag undrar om du skulle vilja träffas någon gång. Inne i stan, typ. Är upptagen i telefon. Ja, bara. Hej, det är Moa igen. Mina kompisar vill inte att jag ska ringa. Hej, jag heter Bajen. Vad fan? Hallå, Tissen. Sluta sätta på jävla sommarfagnvisor. Hallå, vad fan? Svara för fan, vad hård han är. Jag har tagit fel på det.